Välkomna tillbaka. Ja, nu har jag bjudit in artisten Tommy Nilsson som ju så många har följt genom åren. Men han har också haft en annan följeslagare, nämligen en rädsla för att bli övergiven som bottnar i hans barndom och som har ställt till det väldigt mycket för honom. Tommy, välkommen hit. Här sitter du nu. Tack. Kul att få vara här. Ja, du skulle börja med att rätta ja, mig. Nej, men jag hörde i en påa förut att du sa att jag hade kommit till insekt. Och det vet, ja, och jag vet inte om jag har gjort det. Nej. Faktiskt, utan nej. Ja. Insekt, jag vet inte. Insekt kanske du har kommit ja, till. Ja, det kanske jag har kommit till. Ja. Du vet, det blir så där när man sitter här och pratar. Men, insekt. Ja. Liksom. Ja, men du, det som det här egentligen skulle handla om är ju att genom åren så har det varit en rädsla för att bli övergiven som har varit på något sätt skapat problem och varit väldigt destruktiv för dig. Mm. Bland annat så har du haft ett alkoholmissbruk som du berättar för mig där ute som har gjort dig elak. Ja, det har kunnat varit. Nej, men den här, vad ska jag säga, insikten om att den här rädslan för att bli övergiven, den har jag ju kommit fram till genom att prata med människor och gå i typer av terapi och att det kan ligga där någonstans. Va? Och att man då istället för att bli lämnad eller utesluten så blir man destruktiv och lämnar istället. Va? Mm. Jag vill inte bli den som är lämnad så att säga. Så att då förstör man eller lämnar. Det behöver inte vara ett förhållande. Det kan vara arbetskamrater eller situationer som man är rädd för att man inte får vara med i längre. Och då river man ner det och går vidare istället för att bli utputtad. Liksom. Du har haft många relationer och också många barn. Hur många barn har du? Fem som jag vet om. Fem som du vet om, ja. Sen turnerade jag ju på 80-talet så det kanske dyker upp någon sån här lång kill som knackar på dörren. Men de här relationerna, där har du sagt, vet jag, att så fort du träffar någon och blir förälskad så kommer samtidigt den här känslan av tänk om jag blir lämnad. Ja, så har det varit och jag har skrivit musik om det också och förstått senare varför jag har skrivit låtar. Liksom, för att det har kommit ut via min musik. Så där. Men ja, det är, man är väl rädd för att inte räcka till. Eller vad det bottnar kan vara. Ju i någonting som hände dig när du var liten. Ja, min mamma och jag levde ensamma ett par år från att jag var ett år egentligen. Så att jag har inga minnen av min pappa, det har jag inte. Sen ska jag säga att jag har ju vuxit upp med en styvfar så att jag har haft en bra barndom ändå. Va, så där, och alltid haft det jag behövt och så vidare. Men du blev lämnad på barnhemmet? Ja, jag tillbringade, det här är så här diffusa minnen. Mamma är borta också. Va? Men jag vet att jag inte var hemma vid delar av mina första år. Och jag har ett minne av ett barnhem. Jag vet inte hur länge jag var där faktiskt. Mm. Men jag har ändå de här minnena av att vara någon annanstans än hemma. Liksom. Har du något känslomässigt minne av just det här? Att du var övergiven eller att du blev bortlämnad? Eller? Nej, jag tycker inte att jag har det så. Men däremot så när man går, om man går in i sig själv och försöker förstå varför man reagerar i vissa situationer på ett visst sätt så kan man ju gå in i sig själv och ta reda på orsaken till det. Och då har det dykt upp det här just med att rädslan för att bli utesluten eller bortlämnad. Så där, pratade du med din mamma? För hon tog ju tillbaka dig sen. Ja, och absolut. Vi har ju levt ihop ända sedan hon gick bort, då, tyvärr, för det är 20 år sedan snart. Nej, men vi hann inte med det. Hon gick ju bort. Jag är ju äldre än vad hon var. Liksom. Hon var 52 när hon gick bort. Så att det är många frågor där. Och... Mm. Tror du att du var rädd för att ställa frågorna? Nej, jag tror att jag inte har förstått att det har betytt något. Mm. Liksom. Men senare, så när man har gått och pratat med någon. Jag har gått i olika former av terapi, till exempel uppe på Bara Vara, som du säkert vet där uppe. Och, så har jag kommit fram till att det ligger någonting där. Va? Mm. Sen så ska jag säga att jag vill ju... Jag går ju framåt. Liksom. Mm. Jag,
Idag är du nykter alkoholist sedan några år tillbaka. Och, men ett tag så var det så att spriten var en del av det som präglade ditt liv och förstörde mycket, vad jag förstår. Ja, det gjorde det ju. Det förstärkte ju de här känslorna också, den här destruktiva sidan som man har då. Ja, jag kunde bli rätt elak verbalt mot folk så där, för att det blev någon slags försvar liksom. Stick härifrån, jag behöver inte er liksom, och så där. Och det gjorde jag med, jag gjorde det mot delar av min familj och mot kollegor och liksom destruktivt beteende bara som inte var bra och som jag inte visste om heller. Alltså man kunde ju vakna ibland och säga, undra vad fan som hände igår liksom. Man hade lite ångest då förstås, men ibland så visste jag inte vad som hade hänt. Sådär. Och om du blev konfronterad, gick du försvar då? Ja, alltså man försökte släta över det, men man är ju i någon slags förnekelse kring liksom, beroende. Många berättar ju, dagen efter kommer ju det här skammen och ångesten som blir så jobbig. Och... Ja, nej, men jag... Alltså man förstår ju det här först när någon verkligen... Alltså man förstår allvaret i det när man blir utesluten på riktigt. Blev du det? Ja, jag fick dels av människor som jag har levt med, men också människor som jag har jobbat med, som har sagt att du får inte vara med om du ska hålla på så här. Liksom. Då får inte du vara med. Det är då man först börjar liksom fundera. Och jag tror att det är... Alltså man gör så mycket som man får tillåtelse till om man har problem med, om det är alkohol eller vad det nu är för problem man har. Så man håller på tills någon säger stopp på riktigt, liksom, tror jag. Du levde i ett långt äktenskap med Malin Berghagen och ni har två barn tillsammans. Ja. Och jag tänker också nu när du är nykter och ser tillbaka på de här åren. Förstår du svårigheten att leva med någon som är missbrukare på det sättet? Absolut, det kan jag göra. Mm. Och alltså rädslan för att den man lever med aldrig vet hur mycket man ska dricka den kvällen liksom, och hur långt det ska gå. Va? Så det kan jag absolut förstå. Om man säger liksom att men vi kan väl ta ett glas vin, då är det en trigger liksom, för den här personen man lever med. Att okej. Okay, vi får se hur långt det går. Liksom. Det kan sluta hur som helst. Ja, det kan det göra, absolut. Mm. För att, eller om jag någon gång säger liksom att idag ska vi laga någonting riktigt gott. Mm. Då betyder det, nu ska vi öppna två flaskor vin åtminstone. Mm. Då lagar jag riktigt god mat. Liksom. Ert äktenskap tog slut. Ja. Vad blev det någon slags uppvaknande för dig? Eller vad var det som ledde fram till att du bestämde dig? Nej, det var nog, alltså det hade inte, för mig så hade det inte, var inte alkoholen den faktor som gjorde att det tog slut så, utan det var mycket annat också, men det var en bidragande faktor, det var det absolut. Vad fick dig att börja bestämma för att jag måste jobba med det, jag måste se till att jag blir nykter? Det var ju framförallt Linda som jag nu har träffat. Mm. Och vi har en liten pojke också då som heter Tim. Mm. Och jag kände liksom att nu jag är 55 nu, jag har varit uppe i 7 år, så att om vi säger att jag strax innan jag fyllde 50 så tänkte jag liksom att nu ska jag fylla 50 och liksom vad fan håller jag på med, alltså, det tillhör inte, det är inget snyggt att vara 50 år och sitta på krogen och dricka sprit liksom, eller öl eller vad det nu är. Va? Eller förstöra den här nya familjen. Ja, exakt. Va? Men just med det här att det tillhör liksom en annan tid också. Att vara ute och festa och partaja, det kan man göra när man är 20 eller vad man är. Liksom, men jag vill inte bli liksom en gammal gubbe som sitter i ett hörn någonstans. Som folk skrattar åt till slut. Liksom. Det är en sak att säga att man ska sluta. Ja. Mm. Men det är mycket mer komplicerat än så, eftersom du också har haft det för att använt det för att fästa och döva kanske den här smärtan. Hur gick det till då? Vad gjorde du? Alltså jag slutade tvärt faktiskt. Jag,
Jag får göra en lång historia kort, eller vad man ska säga. Så jag hade ett möte på ett skivbolag. Så vi skulle göra en ny skiva. Och jag och min producent gick ut och käka lunch. Och så sa jag till honom, det var synd att vi inte kunde stanna, eller att vi kunde stanna ikväll. Så här. Då kunde vi ha gått ut och käka och dricka några bira och snacka. Och... ah, men jag ska gå på mitt första möte, sa han. Ska du med? Och då tänkte jag, jag funderade i 15 minuter. Jag ringde hem till Linda som var uppe i Färle då, i Ljusdal. Och sa, är det okej om jag kommer imorgon? Ja, visst. Så gick jag på ett möte, ett AA-möte. Jag hittade genom min kamrat då, hittade jag en grupp som består av en del musiker och några artister och andra med andra yrken också förstås, va? Och någon tv-personlighet och någon skådis och alla möjliga sådär. Så jag kände mig inte så ensam och uttittad helt enkelt. Så gick jag dit och sen gick jag därifrån och sen drack jag aldrig mer. Men du gick du dit fler gånger? Ja, jag var där 10-tal gånger. Jag har inte gått det man kallar för 12-stegsprogrammet. Utan jag... sen så gav jag mig fan på det bara. Liksom, för att jag kände att jag tog den chansen. Det var väl kanske någonting man hade väntat på också. Eller som jag hade väntat på. Att någon bara skulle ge mig en chans liksom, att lägga av. Va? Hur är livet då? Det är 5 år eller? Ja, det är 5 år nu i maj. Va? Mm. Livet då när du ska laga en god middag och normalt hade du nu öppnat är det en och två flaskor vin. Ja, nej men alltså jag har verkligen inga problem med det. Du dricker ingenting för nej, det? Nej, alltså inte lätt öl. Alltså, ingenting. Jag dricker inte ens... I början drack jag någon sån här 0% alkohol, va? Du vet. Men det blir liksom bara ett substitut så där på något sätt. Så att nej, det... Jag dricker ingenting och jag har inga som helst problem med det. Mm. Tvärtom så har det gett mig mycket, naturligtvis. Energi och... Alltså, så trött som jag känner mig just nu ändå så undrar jag liksom hur jag orkade när man höll på att dricka. Liksom. Du, i den här barndomen där dina föräldrar separerade så... Mm. Skildes både du och din bror åt. Mm. Din bror flyttade till pappa och... Ja. Träffade du dem under de här barndomsåren? Nej, det gjorde jag inte. Utan pappa åkte ner till Småland och med min bror då, som är 2 år äldre än mig. Mm. Och där han inledde ett nytt förhållande då och skaffade mig ett gäng halvsyskon. Och jag och min mamma bodde kvar i Stockholm. Och hon träffade då så småningom min styvpappa. Men nej, vi träffades aldrig förrän min pappa gick bort. Mm. Så att jag träffade honom aldrig. Utan, Är det ett hål i dig eller kände du har du frågor så där som du gick bar på? Alltså det dyker upp frågor när jag träffar mina halvsyskon förstås. Mm. Och jag kommer närmare min pappa. Va? Mm. Det är inte så att jag går och funderar varför jag är som jag är och så där, och om jag har någonting med min far att göra. Men och sen när man har egna barn naturligtvis så vill man ju att de ska veta vem farfar var. Liksom. Mm. Men jag går vidare. Liksom, och det kan mycket väl vara så att om jag lägger mig på en soffa och någon får hålla på en stund så kommer det fram grejer. Så där, va? Men ibland kan jag tycka att man kan liksom dammsuga, men man behöver inte öppna påsen och hälla ut och se vad som fanns. Vad man har dammsugit upp, liksom, eller hur? Utan, jag tycker om att... Det är inne i en sån skön del av mitt liv nu, känner jag. Så att det är bara framåt som gäller. Du ska avsluta den här sändningen tillsammans med dina musiker. Mm. Och då ska du sjunga en låt som du tycker väldigt mycket om, säger du själv. Tell me, father. Tell me, father, ja. Ja. Tell me father här är ju någonting gudomligt då. Ja. Jag ställer väl frågan egentligen så här, finns du eller finns du inte? Liksom den här frågan som vi bär på ibland. Liksom. Var fanns du när jag var så förtvivlad och behövde dig, eller? Ja, eller alltså om jag nu har gått omkring ett helt liv och trott på dig så kan du inte bara sticka ner huvudet och säga hej så att jag får en bekräftelse på det liksom. Mm. Även om jag ser hur vackert det är runt omkring mig så... Jag vill veta om det är du som har gjort det här eller inte. Kan jag inte få det nu då, när jag har kämpat liksom? Mm. Det är mera det. Det är den här eviga frågan. Mm.
Och den finns i texten, för dina texter är ju många som gillar och, ja, och har följt dig som, mm. som sin artist med texterna just. Mm. Du, alldeles strax så ska du få ställa dig där och tillsammans med dem som ska ackompanjera dig. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack själv.